Frida Pelin, du det här åkte iväg förra april, alltså 2018, tillsammans med 5 andra personer till Grönland för att skida över glaciären. Så berätta lite vad som hände när ni kom till Grönland. Egentligen det första som hände var att vi ganska direkt började fundera vad vi ska packa om och vad för saker vi ska ha med oss och vad vi ska skaffa från butiken. Okej, så ni hade ändå liksom något mat med från Finland? Ja, en del. Okej, vad var det för mat? För det var mest torrfödan och sån här lunchpåsen och sånt som var det. Okej, hade ni torkat någon mat? Men jag hade faktiskt torkat malet kött, älgmalet kött som jag hade med mig som var min middag egentligen för varje dag. Bra, men det här, då var ni där ni kom. Vad hette den här platsen ni kom till? Kangerlussuaq. Okej, är den på öst- eller västkusten? Den är på västkusten. Okej, och då var det det att skida från västkusten, hur lång väg över till östkusten? Ungefär 600 kilometer. Okej, och då hade ni liksom beräknat mat med för hur många dagar? Så cirka 30 dagar. Berätta lite här om den här filisen när ni kom till Grönland, för ni hade planerat det här ett år på förtid och öva och träna och packa och kommit till Grönland. Så vad var filisen just då, liksom, ska vi säga, dagen innan ni skulle börja skida iväg? Nu var det helt sjukt sistigt. För man hade så länge just hållit på att planera så sen att äntligen få vara. Och jag hade tänkt att det kommer någon rädsla eller någonting att man inte vill, men den kom nog aldrig, utan man ville nog sätta på skidorna snabbt för att börja den här ordentliga resan så att säga. Okej, hur gick det då liksom? Vet du? Det är inte helt enkelt att komma upp på den här liksom, glaciären på Grönland, var det blir ganska flackt, men att komma upp dit är knepigt. Berätta lite om den här. Ja, de första dagarna egentligen så vi började kalla det för islabyrinten, så det var inte bara ett platt ställe utan det var som en stor islabyrint som vi måste ta oss igenom. Och det var inte bara att på en höjd skida utan det var upp och ner hela tiden. Och vi visste att vi borde bara ta oss uppåt för att komma då upp till den här glaciären, men det var nog upp och ner så. Men att vi gjorde nog metrar också uppåt som tur till slut. Men att jobbigt var det ju. Skidorna satt vi sen på i något skede, men det var helt med stegjärn som vi tog oss framåt de första dagarna när det var så isigt. Just det, så då var skidorna liksom i pulkan. Yes. Och ni hade då en pulka, var och en hade en pulka, hade ni två? Okej, berätta, varför hade ni inte bara en pulka? Med den mängden vi skulle ha haft så skulle de här pulkorna blivit så höga att de skulle snabbt ha vippat bara omkull efter varje liten buckla som skulle ha kommit emot. Så därför delade vi upp det på 2 pulkor och så blev också den här vikten också fördelad sig mera jämnare och de föll inte så lätt omkull inte. Okej, vad vägde dina pulkor tillsammans? Målvikten var att det skulle ha varit under 75 kilo, men det var nog närmare 80 kilo sen när vi startade. Fast jag försökte många omgångar försöka få bort saker just före starten också. Att titta att vad är det riktigt nödvändiga och icke nödvändiga. Uppåt så går det ju ganska bra för de kommer efter dig sådär långsamt, trögt och det är tungt. Men sen när man kommer neråt så betyder det också att pulkorna kommer ner för ganska snabbt. Så man måste springa ganska fort att inte ska komma på en. Och sen måste man hinna upp till nästa uppförsbacke så hinner de ju stanna sen där. Så det var så här lite tricks för att inte få pulkan på sig helt enkelt. Okej. Och hur gick ni? Gick ni liksom, vet du, alla i en stor hög eller gick ni efter varandra? Efter varandra, och sen på vissa ställen var det också fara för sprickor. Så där helt enkelt så skickade vi några som var lite och rekognosera framför och kolla att det inte var några större sprickor. Så det var nog tidsdröjande det här. Och när ni går på det här så är det någon som orienterar och liksom, eller hur går det till? Ja, men vi hade så att vi hade då 3 tältpar, så ett tältpar ansvarar alltid för navigeringen och kolla att vi kom rätt. Och var det fint väder så kunde man lite försöka ta någon sorts mål där i horisonten vad man kunde dra. Var det helt vitt, whiteout, att man inte kunde alls skilja på någonting så då var det helt enkelt kompassriktning som gällde. Och då hade man då 50 minuter ansvaret att förhoppningsvis skida åt rätt håll. Just det. Och den som skidar först där så måste ta upp för glaciärsprickor och sånt, va? Ja, så den är egentligen ansvarig just för att om någonting kommer framför så meddelar resten av gänget vad som är. Okej, så det måste verkligen ha ögonen öppna hela tiden. Bra. På Grönland så är glaciärsprickorna inte den enda faran som finns, utan det finns också isbjörnar på Grönland. Så hur hade ni planerat för den här när ni ser en isbjörn eller en isbjörn kommer närmare lägre eller er? För det första hade vi ett vapen med oss, bara för självförsvar helt enkelt, om det skulle ha behövt, men också för att kunna hålla då ljud med det. Men också förstås så att om en isbjörn skulle ha kommit så skulle vi förstås försökt först skrämma den med andra metoder, att sätta ihop oss som ett gäng, att vi skulle se stora ut och föra mycket oljud och på det viset få den bortskrämd helt enkelt. Och vapnet skulle vara i där sista hand sen då. Ja, ni hade en fest. Ja, vi hade en fest. Berätta om den här festen.
för vappen, eller för vår del blev det en första majfest, så pyntade vi upp tältet med ballonger och serpentiner och fixade lite popcorn och det ena och det andra. Och sen bjöd vi de 2 andra tälterna in till vårt tält och hade vappenfest. Med musik och annat. Aha, okej, det var ju filigt. Höll du på halva natten? Ska vi säga att när vi visste att vi skulle sen fara nästa dag så höll vi nog inte på hela natten, men att lite längre satt vi nog uppe. Jag tror till och med att vi lite fördröjde sen starten nästa dag nog. Så att. På Antarktis så måste man ta med sig allting hem därifrån, också allt det som kommer ut ur er. Så hur är det på Grönland? Får man lämna ett gult hål? Som tur får man lämna. Och tanken är det att vid varje läger så gräver man i princip en vässa för varje läger. Så att ha ett och samma ställe. Okej. Jag vet att det här är en sak som flera funderar på, att om det är jättekallt. Så hur går det till att gå på vässa om det är riktigt kallt eller blåser hårt? Om det är riktigt kallt så försöker man vara så snabb som möjligt med det här. Och lite försöka hitta vindskydd bakom pulkan eller på något annat sätt. Och sen igen i lägret så gjorde vi till slut, när det blev såna stormiga dagar, så gjorde vi beslutet med innetoalett i vårt tält. Så att i den här ingången då var det inte finns något golv i tältet, så där grävde vi sen ett hål. Det gick inte helt som på Strömsö. Ni hade skida ungefär en vecka eller så. Och sen blev det lite komplikationer. Berätta det. Jo, en av vår expeditionsmedlem så började få magsjuka, och sen och på Grönland när man behöver ganska mycket energi för att klara dagliga rutiner, så magsjukan innebär ju att sen orkar man inte riktigt skida ordentligt. Och speciellt ännu med tygnen bakom sig så blir det ju extra jobbigt. Och vi testade först med att dela upp lite vikt bort från pulkan så det skulle bli lättare, men att sen efter en dag när vi konstaterade att vi inte ändå kommer upp till den fart vi borde göra, så gjordes sen beslutet att göra en evakuering. Okej, berätta hur funkar en evakuering? Ni ringer, men kännyckan funkar inte på Grönland? Nej, så vi ringde först med satellittelefon till olika instanser. Egentligen ringde vi först till vår kontaktperson här i Finland, som sen satt egentligen hjulen och rulla och få att fixa den här evakueringen då. Så att vi behövde inte efter det göra så mycket, utan vi fick allt skedde sen via vår kontaktperson. Tills vi då sen fick veta att helikoptern skulle komma, så då började vi sen kontakten mellan helikoptern och oss sen fungera. Först med satellittelefon och sen med VHF-telefon när de kom närmare. Just det. Hur länge tog det? Kommer det på det här sättet? Eller först så verkade det som när vi gjorde en halv dag, den här dagen då vi då gjorde beslutet över den evakueringen, så tänkte vi att nu kanske kommer den på eftermiddagen. Så vi slog upp läger och började vänta på helikoptern, och ganska snabbt kom sen meddelande att de kommer först nästa dag, att de kommer inte mer under samma dag. Så vi slog upp läger och blev förväntansfulla och tänkte att nästa morgon så kommer helikoptern då efter. Sen så gick det på det viset att där var det jättefint solsken och vädret var jättefint, men där helikoptern var i Kangerlussuaq, så var det dimma, så helikoptern kunde inte stiga därifrån. Så vi fick hela tiden tider som var lite framåt, att den kommer då. Så höll det på något dygn tills då helikoptern kom. Okej, så det här, men ni fick inte flytta på er den tiden? Nej. Testa. När vi hade meddelat vår position så sa de att vi måste hållas på stället, fast vi frågade dem lov. Så att. Genom Grönland så finns det en gamla radarstationer som amerikanerna satt upp där, och jag har för mig att ni var till en av de här radarstationerna, Die 2. Yes. Så berätta hur det här, för det första, vad är de här för de platser, hur ser de ut, och sen hur det såg ut där sen när ni var där inne? Ja, det var faktiskt några dagar efter den evakueringen som vi kom till då, Die 2. Och det är då egentligen en övergiven radarstation där bor ingen, där det faktiskt är ett litet läger nog relativt där nära som sköter om en sån här landningsbana som finns där fortfarande. Men att till dem har vi aldrig varit ens att träffa, så att vi då redan hade vi så bra tidtabell, så vi egentligen stannade där en stund, var några timmar. Och där är då en sån här stor byggnad, var lite tricky att hitta den här ingången för det första, för den har börjat egentligen
snön runt omkring har börjat stiga uppåt så att den håller på att sjunka in egentligen i snön, den här hela radarstationen. Vi hittar som tur ingången och sen så vandrar vi lite där omkring och det är ju som en stor, man skulle kunna kalla det en stor färja kan man tänka sig att där är helt våningsmässigt att där är ett kök i en våning och bostadsutrymmen i en och sen en så stor radarkupol då där överst upp. Och vårt mål var då att komma upp dit, högst upp och dit hittar vi också. Okej. Det var helt. Hur såg det ut där inne? Att fanns det några gamla tavaran kvar från? Egentligen allt är lämnat där. Att det är lite sån här feeling att de skulle ha lämnat allt därifrån och stycke iväg då i slutet på 80-talet. Så att allt är kvar där. På bordet, där är kaffekoppar och ölflaskor fortfarande, okorkade ölflaskor. Tyvärr är de ju helt isiga så att så man kunde inte ha ett smakprov där inte. Och allt egentligen på sin plats. Lite är det ju roddat där och annat att det ligger lite saker omkring där. Men att så här spooky feeling när man vandrar omkring där. Och det är ju helt jättekallt, kallare där inne än utanför. Okej, hur kallt var det där inne? Nu var det säkert, så vi hade tjocka dunrockar på så nu var det minus 20 grader där inne i alla fall ska jag tippa på. Just det, så man ville inte riktigt sova där inne? Nej, verkligen inte. Det finns en hel del stormar på Grönland. Hamnade ni in i någon storm där? Vi hamnade faktiskt sen, efter den här evakueringen tänkte vi att vi kanske då måste då ta vår tidtabell fast i den. Och då hade vi tänkt att då ska vi nog skida att nu får det förhoppningsvis inte komma några stormar. För vi hade redan blivit av med våra såna planerade stormdagar då, som vi skulle kunna spendera i tält. Sen så tyvärr nu så kom det de här stormarna och för första ordentliga stormen så då, det var egentligen en skida som vi gjorde till hälften för att det började blåsa och vi slog upp lägre och byggde vindmurar och allting för vi visste att den här stormen skulle komma. Och det var så här att det blåste nog upp till 30 meter per sekund den natten. Och sen fortsatte det nu nästa dag så jag tror att vi var en 2-3 dygn på samma ställe sen. Och det var nog på natten måste man gå ut och gräva upp tälterna ibland att de inte skulle bli helt insnöade. Du sa att ni var ganska länge i tältet och det här och så började tiden ta slut och det gick över den tiden som ni borde ha varit i tältet. Så det fick ni lite bråttom då över. Yes. Att du berättade lite de här sista dagarna sen hur den fart ni hade. När vi hade ju då räknat med såna 8-9 timmars skiddagar, max 10 timmars skiddagar så helt enkelt vi började räkna ut att det var ett visst kilometerantal som vi måste skida per dag. Så att vi drog sen några dagar, såna 40 kilometers dagar när 20 kilometer skulle ha varit en helt okej skiddag för oss. Så vi höll på en 14 timmar per dag och skida. Okej. Och sen visste man ännu på köpet att det kommer att komma en storm ännu till så att det var, då var det lite sådär att måste. Men sen när man håller på en 14 timmar vissa dagar så då nästan hoppades man på att en storm skulle komma för då skulle man haft en orsak att ligga i tält och vila. Men sen igen när man skulle ha velat också skida för man visste att den där kusten kommer ju inte närmare av sig själv inte där. Så det var lite sådär, man var själv lite tudelad där att vill man vila eller vill man skida. Vi hann i tid, ska vi säga att en dag gick det över vår planerade, men vi hade då så här en backup-dag där nog ännu på slutet. Så av våra 29 planerade dagar så gick det då 30 dagar till det här för att komma till kusten. Okej, och berätta den här slutskedet när du såg kusten och vad var filisen? Berätta. Det var nog helt filis och vi hade ännu blivit varnade att där på slutrakan så skulle det vara helt jättemycket lös och tung och våt snö. Men som tur hade det råkat vara kalla dagar där just före oss så att det gick ganska bra den där sista dagen för oss. Plus att sen när man nu börjar se kusten framför oss och sen är nu till slut när man visste att det där är det ställe vi siktar på att dit ska vi så. Och när man såg det helt fysiskt då kändes det sig nog bra. Var det en by där eller var det? Vi skidade inte faktiskt direkt till en by utan vi skidade till en ställe var vi visste att en helikopter kunde komma efter oss. För att där hade just varit så att i byn som vi skulle skida så där hade den här isen inte varit tillräckligt stark men den var ändå för mycket is att någon skulle kunna komma med båt efter oss. Så att det var omöjligt för oss att ta oss dit. Så det enda utvägen för oss var att beställa en sån helikopter som är helt vanligt att göra där på Grönland. Och vi hittade då där var helikoptern skulle komma efter oss så råkade det finnas ännu en grillkåta så att när vi började se den också där på långt håll så visste man att dit ska vi och vi får sova en natt inne före helikoptern kommer efter oss. Så helikoptern kom efter er, fick ni med allt
alla personer och alla grejer. Vi fick med alla personer. Den enda som var lite spännande där var på morgonen när vi vaknade och det var helt dimmigt utanför när helikoptern skulle komma på morgonen och tänkte vi att nej, att igen en sån här gång var vi ska igen bli och vänta på helikopter. Och då började faktiskt maten vara redan slut. Att jag tror jag hade en potatismospåse eller någonting sånt här bara kvar för man hade kvällen före ju ätit upp så mycket som möjligt. Och sen då när vi vaknade och det är dimmigt utanför så tänkte vi nog att få se vad det här blir. Men som tur så någon timme senare så började sen dimman ge av sig och de meddelade sen helikoptern att de kommer efter. Sen kom de till Kulusuk som är en by på östkusten. Och det där, och hur länge var ni där innan ni flög tillbaka sen då hem? Men vi skulle flyga, vi kom till hotellet och sa att hej, att vi flyger hem imorgon och de meddelade att det flyger inte alls för det är en storm på kommande. Så att vi var sen några dygn där på hotellet och väntade på att flyget kunde lyfta, men att det var egentligen helt okej för där var ju vi var de enda gästerna på hotellet så där åt vi morgonmål, gick och sova, åt lunch, gick och sova, gick till byn eller skida till byn för vägen var inte ännu uppe och åt middag och så höll vi på och att det var nog ganska mycket att ta det lugnt och njuta av att inte behöva stressa så mycket som mera inte. Vad tänker du nu? Skulle du vara på nytt på en sån här resa? Jo, alltså nu är det så där ibland när man tittar just tillbaka på bilder därifrån och annat att hej, vitsen att skulle vara där igen. Så att nu skulle man helt bra kunna fara på nytt, men kanske någon annan grej i så fall varför man skulle fara dit. Och att kanske inte just samma sak exakt, men att varför inte?